Jag ska baka. Det här var också något som alla skrev när jag frågade på story. Alla bara baka. Så då tänkte jag, men då gör vi det. Och för något jag gör när jag har PMS, jag ska sluta prata med PMS nu. Det blir härligt med en ny vecka utan PMS. Men det är att jag blir så sötsugen. Jag har ätit så mycket godis den här veckan. Och jag blir så trött av godis. Jag känner av det i hela min kropp. Så, idag tänker jag att jag ska göra avokado brownies. Det här bjöd en kompis här i England mig på. Och så kände jag så här, det här vill jag testa göra själv. Jag bör även lägga till att Viktor, det har kommit något nytt kod eller någonting. Och han har nytt PlayStation. Så vi kommer höra han lite kontinuerligt under hela vloggen. Klockan är 7:15 när jag bestämmer mig för att göra det här. Men why not? Jag hade inget för mig. Viktor ville spela kod. Så att då kände jag så här, då kör vi. Nu ska vi göra choklad avokado brownies. Jag har till och med, alltså ni hör ju, alltså titta, ställt upp en kabel, en sån här lampa. Bara för att jag tänkte, det är för mörkt här annars. Ni ser ju, jag försvinner annars. Så att jag tänker att vi ska leta rätt på ett recept här. Jag försökte på affären. Det är väldigt svårt för jag får bara upp engelska recept. Och det är liksom skillnaden i Sverige, då står det så här, det här behöver du, gör så här. Här är det liksom, det är ju långa artiklar innan man kommer ner till, kolla. Jag vill ju inte läsa om liksom vad allt det här är bra för. Jag vill bara baka det. Vegan avocado brownies. Avocado. Jag vet att jag alltid säger fel. Man säger ju så på svenska. Avocado. Jag säger avocado. Då behöver jag 2 avokado. Vi behöver ägg. 3 ägg, det var ju tur, för det var det vi hade kvar. Okej, jag har hittat alla ingredienser. Det ska vara bikarbonat, någonting. Men jag har bakpulver och jag har för mig att jag läst någon gång att det är typ samma sak. Att det har samma funktion. Ja. Sen har vi kakao, det ska också egentligen vara så organiskt, ekologiskt hit och dit. Men då får man liksom åka till någon superstor affär här i England för de ligger lite efter. Chocolate chips, mandelmjöl, alltså nu tänker ni så här, men Maja, du måste göra det här rätt. Men så här brukar jag göra ibland när jag bakar. Så att mandelmjöl, då tog jag liksom krossade mandlar, jag tror att det blir samma sak. Avokado, ägg. Det där ska vi inte ha. Och så tänkte jag steka lite hasselnötter. Och så har vi lite vanilj. Okej? Så nu ska vi göra det här en sak i taget. Sätt på ugnen på 190 grader. Det står att man ska i choklad. Jag vet inte ens om jag har någon choklad. Jag sätter på ugnen nu i alla fall. Jag kanske ska filma när jag gör det. Nu ska jag fan göra det här riktigt, helt ärligt. Nu sätter jag på ugnen på 190 grader. Vad är det jag letar efter? Choklad. Nej, och jag tänker att vi testar utan. För att annars blir det ju som en vanlig brownie. Alltså annars har man ju i liksom choklad och socker. Och nu vill jag ju testa att göra den här lite mer hälsosam. Beat the eggs with a light brown sugar in a large bowl. 150 gram socker, inte det? Här som är så här nyttiga brownies. Så jag bara, så har ni 2 kilo socker. Alltså hörni, det här är alltså 150 gram socker. Nu är det ju brown sugar. Light brown soft. Men jag tänker, det är väl ändå väldigt mycket socker. Men ja. Vi kör. Nu ska jag vispa ihop det här med 3 ägg. Man måste städa upp lite här så det blir lite fint. Hallå, så. Så man vispar ihop det här. 1. 2. Jag har naturligtvis tvättat händerna innan. Det gör man typ 200 gånger om dagen nu för tiden. Okej, vispa ihop det här. Beat eggs. Sen ska man lägga till den smälta chokladen. Den hoppar vi. Däremot tänkte jag ha i liksom såna här. Så att det ska bli, just det, jag måste ju steka hasselnötter. Oj, nu blev det mycket här. Jag börjar med det under tiden. Det gör jag också nu. Eller under tiden, jag gör det. Ja, under tiden. Nu börjar jag förstå hur hela Sverige bakar. 10 minuter kvar! Och man bara... Oj, jag kommer inte hinna. Jag och Victor älskar hela Sverige bakar. Hemlis. Nu berättade jag om hemlis. Eller jo, jag älskar det. Och han alltså vi sitter och diskuterar vem som ska vinna och ha oss. Men jag kommer inte smälta det här. För jag tänker att man vill ha lite motstånd. Så jag har i de här. Hur mycket är det här? 100 gram. Men jag tar i alla. Så hittills så har vi i socker och chocolate chips. Så. Det här kan bli ett skämt. Jag tänkte så innan jag bara,
Jag ska bjuda Victor på det här, för han tycker inte om sån här i vanliga fall. Och så kommer han säga att det inte är gott, men det här kommer han älska, för det kommer ju vara kommer vara precis som en vanlig brownie. Okej. Så nu steker jag hasselnötterna här. Ni vet när man har stekt dem, då blir det ju lättare sen att få av skalet. Nu har jag vispat ihop socker, chocolate chip och ägg. Och nu ska vi se här. Nu ska vi i kakao, mandelmjöl, vanilj och bakpulver. Lagom. Min projektledare kommer titta på det här och bara, Maja, helt ärligt, nu förstår jag 100% varför alla ville se när jag bakar. För att i vanliga fall, vet, då lyssnar man på en podd, man är i sin egna bubbla. Och nu koncentrerar man sig lite på vad man ska säga liksom, för att... Men om jag koncentrerar mig lite nu, så att jag vill verkligen visa att jag är duktig på att baka också, som inte tror att det här är något påhitt. Jag är verkligen duktig på att baka. Okej, nu rör jag det här. 70 gram mandelmjöl. Eller krossade mandlar, jag vet inte om det är så skillnad. Det antar jag att det är, men vi kör det här. 79 gram. Ner med det. Jag måste pausa, jag måste ha en snus. Vi tar en ny visp. Nu börjar jag liksom bli lite stressad, för det blir inte kul om inte det här blir bra. Så. Och nu är det dags för avokadorna. Det är 2 stycken. Det här ser lite liksom grynigt ut just nu. Det antar jag är liksom de här mandelflingorna. Så att det får liksom vara så, tänker jag. In a separate bowl, thoroughly mash the avocado flesh. Det lät ju flesh. Nej. 2 stycken. Då tar jag en kniv. Och så skär ni avokadon. Nej, 2 stycken ska det vara. Man vet ju aldrig med avokados om de är bra eller inte. Nu hade jag tur. Gud, nu börjar jag bli trött, hörni, så då blir jag så här skrattig. Alltså om ni tror att jag skrattar annars, när jag är lite trött, då skrattar jag som bara den. Då ser det ut så här nu. Och nu ska jag mosa de här. Oj, nu börjar de här brännas lite. Jo, men på tal om hela Sverige bakar, jag tycker att det är så kul. För att, jag gillar ju verkligen bakning, det är så kul, man lär sig mycket, ni bara vill se det. Men den här säsongen, alltså måttet har inte varit så bra. Det är liksom, vad var det förra året? Det var någon från Ryssland, vad hette hon? Någon var lite typiskt rysk och hon var så duktig. Varje gång hon gjorde något man bara wow. Så det var till och med att domarna liksom gav henne typ aldrig bra betyg för att hennes nivå var här. Så om hon var lite slarvig på en liten grej, då fick hon typ en 5, medan någon som gjorde kladdkaka fick en 10 bara för att det var bra, för att det var typ en 40-årig kille. Jag har sänkt graderna här. Så att när man steker de här och sen låter de svalna, då är det jättelätt att plocka bort skalet. Okej, men jag tänker att så alltså typ det enda liksom nyttiga i den här, det är avokadon. Alltså vilket lurendrejeri. Ta i avokadon. Att jag tar en sån här liksom grej. Och det står att man ska ha bakplåtspapper i. Så jag tar väl det, tänker jag. Det är väl lika bra. Den här, just det, våran servis kommer ifrån Gerbera. Det är många som frågar det varje gång jag lägger på story. Gerbera. Jättebra. Vet ni vad jag tror? Folk som älskar att baka och som är riktigt duktiga att baka, de kommer få panik när de ser den här vloggen. Jag gör så. Så jag tänker att den åker ner när smeten åker ner. Och nu ska jag hacka lite hasselnötter som vi ska i här. Vi ställer undan smeten för ett tag. Hasselnötter är inte med i receptet, men jag tänker att det är väl alltid gott med lite så här crunchy. I situationen just nu, grovhackade hasselnötter. Nu ska smeten ner här och sen ska nötterna, tänker jag, så sprinkla över. Oj.
Den var kanske lite för ljus, smeten. Jag kanske hade lite för lite kakao, såg jag nu till det här beigea. Men jag tänker, jag har ju ändå chocolate chip här i som kommer att liksom smetas ut. Hasselnötter. Och nu ska den här vara inne i 35 minuter. Så att det är ju ett tag. Men så här ser den ut nu. Och så, vänta, ska den stå i mitten eller i... Det står inte, men jag tänker att den ska vara i mitten. 35 minuter. Okej, så att vi ser som 35 minuter. Spännande att se hur det här blir. Jag tänker att det tänker ni med. Vi alla tänker samma tanke. 2 minuter kvar. Klockan är liksom 9. Det var väldigt länge det skulle vara inne. Jag tror det skulle vara inne typ en kvart. Så berättade att Victor är som en hund. Så typ när jag öppnar ugnen nu så kommer han känna den här lukten. Så kommer han springa ut och fråga vad det är jag gör. 100%. Hoppas han gör det nu också. Det vore ju kul. Okej. Oj, oj, oj. Men jag tycker det här ser riktigt bra ut. Alltså den blev ju lite för blek, det måste jag ju säga. Att den var liksom, den ser lite tråkig ut för att den är väldigt... Det hade kunnat varit mer kakao liksom. Men alltså, titta på det här. Och den har typ lite gröna nyanser. Så jag kanske skulle ha blandat lite mer, lite bättre också. Och den ser lite så här, lite sponge ut om ni förstår. Men ja, nu ska jag gå in med den till Victor så ska vi se vad han säger. Men ser ni vad jag menar? Han kommer ju bara som med den har möglat. Vi får se om han äter den. Smaka en gång, jag bakar. Vad är det? Som hundbajs? Det är brandy. Jo, smaka nu. Nu får jag faktiskt smaka. Det var inte gott. Du spottade ut. Det var inte gott. Det var jätteäckligt. Han spottade ut det. Jag vet inte vad det var. Det var det. Alltså, helt avokado. Avokado? Du är brownie på avokado. Okej. Det är dags att smaka det här. Victor svalde faktiskt inte. Nu ska vi se. Nej, men vet ni vad? Det var inte äckligt. Men det var inte gott. Jag kommer inte äta upp den här biten. Den var liksom för svampig på något vis. Ja. Men det var liksom inte äckligt heller. Det smakar liksom choklad. Men nej. Gör inte den här kakan hemma. Hitta något annat recept eller jag vet inte. Gör rätt i så fall. För det här blev inte, det var inte gott.